Hej och välkomna till krigsrapporten den 14 maj. Okej, egentligen så borde min krigsrapport handla om inbördeskriget i Sverige mellan olika etniska grupper, kriminella grupper och icke-kriminella. Men mycket viktigare är att prata om vad som sker i Ryssland och Ukraina, givetvis. Gaza har jag för lite information för att ens kunna kommentera. Men Israel har tydligen trotsat USAs rekommendationer och gått in militärt i södra delen av Gazaremsan, det vill säga Rafah. Där ju då mängder av miljoner palestinier har sökt skydd. Men man har fått leverans av ett tons bomber eller 2300 pund. Bomber som är gjorda för att förstöra bunkrar som man nu använder, och det är fruktansvärda vapen. Men vi lämnar det därhen och går kort till Ukraina. Och där är ryssarna nu inlett en operation och den är lite grann norrut. Vi ska se om jag kan dela den bilden. Det kommer jag kunna göra. Vi gör så här, så att vi är orienterade. Så, då försvann jag en liten bild. Här har vi, om man tittar neråt här, så har vi Svarta havet, Krimhalvön här nere. Och hittills har ryssarna ockuperat Donetsk, Mariupol, och de här delarna, inte ända fram till Odessa ännu. Man har stannat här uppe ungefär i närheten av Belgorod som ligger på den ryska sidan. Men nu har man gått in stenhårt mot Charkiv som ligger här och är Rysslands näst största stad. Och vi har Kiev ända här borta, det är en väldigt lång sträcka bort. Men här har man gått in nu och här borde inte lika mycket etniska ryssar som de har gjort i Luhansk och Donetsk här nere. Här är det mer eller mindre ukrainare som bor. Och därför så kom det lite grann som en överraskning för den ukrainska krigsmakten att ryssarna gick in här i norr. Och man har evakuerat väldigt mycket civila härifrån redan då. Och som sagt, här går man in nu. Poltava kommer alla kanske ihåg. Vi har en svensk historia slaget vid Poltava. Där Sverige förlorade sina delar av det ryska territoriet på den tiden. Och Kiev är ju ända här borta då. Och här har vi floden Dnepr som är en av världens största. Som ju förmodligen kommer att bli den framtida gränsen mellan Ryssland och Ukraina. Det finns ingenting som tyder på att ukrainarna, trots allt stöd och alla miljarder som är skickade, klarar av att motstå Rysslands invasion i det här området. Man kommer förmodligen gå, det är massor med floder här ska vi veta också som man ska över. Men ryssarna kommer att ta det de vill ha. Sen pratar ju massa idioter om att jaha, ryssarna kommer att gå här och så kommer de att gå till Lviv och så kommer de att gå förbi Krakow och Warszawa och in i Polen. Ryssarna har inget intresse av det. De vill ha en buffertzon så att de slipper bland annat de här brittiska långdistansrobotarna in i det ryska territorium. Det är vad man vill ha, och man vill absolut inte godkänna Ukraina som NATO-medlem. Tänk er själva om ryssarna skulle etablera raketbaser och militära baser på Kuba eller i Mexiko eller i Kanada eller i Alaska. Det är ganska nära över från Alaska till Kamchatka, för er som kan kartan, världskartan. Det var min korta krigsrapport.
offensiven här i Charkiv från rysk sida går rasande fart framåt. Svenska stridsfordonet CV90 har nu satts in för att man har tidigare befunnit sig här i sydöstra delen med ukrainsk försvarsmateriel. Men de är på väg upp till Charkiv och kommer att bli kanonmat allihopa. Så Hägglund lär ju få en ytterligare beställning och Wallenberg gnuggar händerna. Tack för att ni lyssnar, så hörs vi utan igen. Hej!